En sista fråga då. Vad gör Backyard Babies om 20 år? Jag tror och hoppas, och det är väl lite det vi håller på så att vi fortfarande spelar musik. Vi är väl inne på 9:e plattan kanske eller sånt där. Turnerar ni fortfarande? Ja. I rullstol. Och dropp. Ja, som folk låter oss spela och låter oss turnera så tror jag vi kommer fortsätta i princip hur länge som helst. Så länge folk vill lyssna på oss, så länge folk vill att vi kommer att spela så tror jag vi kommer att göra det. För att, som sagt, det är, har vi hållit på så här jävla länge under massa olika sorts omständigheter så varför skulle vi sluta? Det är ändå det roligaste vi vet. Då är det sista ni ska få göra är i alla fall att rita era självporträtt på det här fina pappret. Mm. Och medan Nicke och Dregen kämpar med sina självporträtt här så ska du få se vem vi träffar nästa vecka. Får se, har du någon koll på danserna? Ja. Du har det? Mm. Du ser det ganska nöjd med det. Ja. Här är Dregen alltså, och här är Nicke. Tack så hemskt mycket för att vi fick komma hit. Tack. Och titta hur ni har det i studion. Tack så mycket. Och lycka till fram till de här om 20 år när ni fortfarande spelar. Vi syns då. Mm. Tack.